Sattel-LP är ett radiomodemsystem som är uppbyggt kring moduler. Det bygger i grund och botten på ett radiomodem som monteras på en DIN-skena och sen kan man om man så önskar komplettera med IO-moduler. Det här systemet är moduluppbyggt och det går då att bara klicka på flera stycken IO-moduler för varje nod i systemet för att överföra exakt de signaler som du har behov av i ditt system. Monteringen är väldigt enkel. Man klickar fast den på en DIN-skena och bygger ut exakt så som man vill att varje station ska se ut. Det finns både moduler för analoga IO, för digitala IO, för PT100 och för pulsingångar. För mer information om Sattel-LP, besök gärna vår hemsida eller slå oss en signal på 08 659 4300.